Klart. Ett. Två. Kör. Thomas Urberg prickar starten perfekt med nummer 7 Blue Tea som tar hand om täten här. Följt av 6 Star och Happy Hour. På gång via tredje spår nummer 10 Epic Fearless. Där i andra spår nummer 5 Bravo Magic Love. Galopp för nummer 4 Apple Lee. Det är nummer 7 Blue Tea som kommer först ur den första svängen. Väg upp till 500 meter. Följt av nummer 6 Star och Happy Hour. 7 Blue Tea. Avverkar 500 meter på kilometertiden en 15,9. Nummer 7 Blue Tea leder följd i rygget av nummer 6 Star och Happy Hour. Vi har nummer 1 Cam and Wish som tredje häst på innerspår. Först i andra spår nummer 10 Epic Fearless. Vi har sedan nummer 5 Bravo Magic Love. Längre ner nummer 9 Science Brodda. Där bakom nummer 14 Flyer Borsöv i andra spår. Längre ner i andra spår nummer 13 Elvira Diablo. Upp till passering 1000 meter kommer nummer 7 Blue Tea på en 16,3. Ett drygt varv kvar till mål. Här i detta storlopp som utgör V75-ans fjärde avdelning. Ute på slutrundan har vi 7 Blue Tea i ledningen följt av nummer 10 Big Fearless. Där bakom i andra spår nummer 5 Bravo Magic Love. Långt nerifrån börjar då nummer 14 Flyer Borsöv ett avancemang i tredje spår. Med i det angreppet finns i tredje spår även nummer 12 Staro Hollywood. De är ute här på den sista portolongsidan. Utsöker sig då längre fram även nummer 5 Bravo Magic Love. Det är nummer 7 Blue Tea som är i täten. 7 Blue Tea leder här med drygt 500 meter kvar till mål. Via tredje spår har vi nummer 5 Bravo Magic Love. Där innanför 10 Epic Fearless. Vidare i spåren nummer 14 Flyer Borsöv. Med i spåren har vi även duon 12 Star och Hollywood och 13 Elvira Diablo. De kommer här i utgången av den sista svängen. Nummer 7 Blue Tea leder. Kommer först in på upploppet. Följd i andra spår av 10 Epic Fearless. Längre ut i banan finns 5 Bravo Magic Love. Ännu längre ut kommer då nummer 12 Star och Hollywood. Med stora steg närmar sig nummer 12 Star och Hollywood. Invändigt 7 Blue Tea, men vi har här med nummer 12 Torbjörn Jansson och Star och Hollywood. Hemmaseger på V75. Staro Hollywood, tränad av Emma Bjerkås, kommer flygandes på upploppet med Torbjörn Jansson och vinner V75-4. Grattis Torbjörn! Tack för det! Du fick en chans till att köra henne. Ja, det var ju kul. Och ja, som sagt, det var en bit fram där ett tag. Ja, hon kändes väldigt spänstig och fin idag och på bort- och långsidan kändes det väl ganska bra, men sen i sista svängen vi fick ända ut i fjärde. Det brukar ju aldrig gå, men när jag styrde ut ytterligare spår in på upploppet så kände man direkt att det här är lugnt. Mm, vad skönt. Vad säger du om henne? Kanonhäst. Mm. Backfire ska du ut med Müllers. Hur känns det inför det? Kanonhäst. Mm, ingen kanonläge dock. Nej, det blir ju svårt såklart. Det är ju ett väldigt, väldigt fint och hårt lopp och vi har dåligt läge. Men hon är jättebra, så vi kan nog gå rätt så långt fram om vi har lite tur på vägen. Mm, och lite tempo. Ja, det är nödvändigt. Grattis till det här. Tack för det. Torbjörn Jansson är vinnarsäken. Han har precis vunnit med Star of Hollywood. Tränad av Emma Bjerkås V75. Seger nummer 2 till himmalaget i eftermiddag.